Hej på er allesammans. Jag spelade in en sån här video för några dagar sedan, men mitt redigeringsprogram på min dator är borta och min dator är fuckad upp. För jag sa där i förra videon också att min dator är fuckad upp, men den videon kommer inte komma upp genom att jag inte kan redigera, så jag måste göra en ny video. Men i alla fall, det har med guldtuben att göra. Jag var inte där själv, men jag tänkte ändå göra en video om det för att alltså, ni märker. Jag vill absolut inte ha något hat för att jag gör den här videon. Det var att ni skriver hat, det förändrar ingenting. De har fortfarande under priserna, de var fortfarande nere. Så allt har fortfarande hänt, så att ni skriver hat, det förändrar ingenting. Jag säger bara mina åsikter. Nu när jag har något bakgrund så har jag kört på skinan. Men i alla fall. Man kunde ju se guldtuben live via Splays YouTube-kanal, tror jag det var. Och alltså, jag visste inte om jag gjorde det först, för jag hittade inte själva videon. Så jag typ såg allt i efterhand. Med min kompis och min kompis Moa. Min och Moa i samma klass. Och jag fick veta att Jocke började fria till Jonas på scenen. Jag tyckte det var så himla roligt. Och sen så såg jag även att Tova vann 3 guldtuber. En stjärnskott och så var det en för vloggare och så var det hennes stärvideo, alltså årets video. Och hon förtjänade verkligen de 3. Så mycket som hon jobbar och alltså inte som hon, fan heter det? Kämpar, tror jag. Ja. Och så, jag vet inte vad jag ska säga det. Och att Jockeyboy vann årets dolda kamera tyckte jag var så jävla häftigt också. Och jag och Moa på väg gråta när Jockeyboy friades i honom, för det var så jävla fint. Men däremot förstår jag inte hur Tova kunde vinna årets vloggare, för att hon vloggar ju inte, hon gör ju bara vanliga videor. Så det har varit väldigt svårt över om hon förtjänar det, ja. Och så sen tycker jag även att både Anty, Sasha, Josefin, vad heter hon, Olsson, Kami, alltså alla de kunde vinna pris, men det gjorde de inte, men jag tror inte de var nominerade. Sasha var inte nominerad, inte Anty heller, inte Josefin, inte Kami där. Nej. Jag tror inte att Victor Höglund var nominerad. Jag tyckte han borde vända pris också. Som sagt så vidde jag verkligen på guldtuben. Alltså, det var så otroligt häftigt att se allting så här, via YouTube, alltså Space kanal. Det var så otroligt häftigt. Och att jag såg Molly och Oscar uppträda. Så. Men nästa år ska jag nog gå på guldtuben. Jag har så mycket mer att säga, men jag kommer inte på så jättemycket nu. Jag kommer säkert glömma bort någonting som jag alltid gör. Men i alla fall, Jockeyboy och Tova var mest värda, enligt mig, att vinna priset, helt ärligt. Och sen var det, vilka var det mer som vann? Det var Tova, Jockeyboy... som jag inte vet vilka de är riktigt. Daniel Norberg vann ju för årets artist. Men det var allt jag hade att säga för den här videon. Ni får så bra, så hörs vi i nästa helt enkelt. Och nu kommer jag filma med min nya iPhone som jag kommer filma med, du är ett bra tag framöver genom att min dator är väldigt vacker. Alltså, den lever sitt egna liv. Så, what to do?